Ja, den intervju med roten kommer alltså ord på liveskole.info intervjus. Så den kommer vi, Willy kommer till att se senare. Ja, man kan ju inte se så gott på skärmen här, för det är för lyst. Så därför har vi puttit upp en liten symbol. Men ni kan själv se i era böjer, så kan ni se symbolen. Men jag hoppas att ni vet någorlunda vad det drejer sig om. Och det är en väldigt speciell symbol. Några gånger så har Martinus levt sådana megasymboler eller metasymboler. Det vill säga symboler som är egentligen en samling av symboler i ett. Så det här är en multisymbol kan man säga. Det finns ju en annan sådan multisymbol, och det är ju det här det dyrska och mänskliga tankeklimatet. Yes. Slipsesymbol. Men Martinus, han begynner ju att snacka om denna symbol i Livets bok 2 i slutningen. Men där finns inte symbolen printet. Där är det kun text. Så den första genomgång, den kommer alltså i Livets bok 2 i slutningen. Och så har vi, så kommer i Livets bok 3, så är det en mer omhygglig förklaring på symbolen. Och där är också symbolen printet. Sedan finns den också i den tredje, den eviga världensbilden, bind 3. Och där finns den som symbol nummer 212. Och det är det numret som man bor officiellt, det är alltså det nummer på symboler som finns i den eviga världensbilden. Så jag prövar att göra en syntes av det som Martinus säger och förklarar på de forskeliga städer. Det är alltså 3 forskeliga städer vad han talar om denna symbol. Och den är mer speciell. Han menar ju att det är liksom hela världens bild i lommeformat, kan man säga. Så det är en kortfattad översikt över världens bild. Och så menar han att om man verkligen har gått in och förstått denna symbol på dypten, alltså vart enkelt trinn i symbolen, så vill man aldrig någonsin mer blir densamma och tänker på densamma måde beefter. Men det är klart att om man då redan har studerat den, så har ju processen redan igång. Så tänker man inte sådant som man gjorde dessförinnan. Men det avhänger ju vad djupt man har gått in i symbolen. Sedan ser han också att det är mycket viktigt när man studerar den här symbolen att man odelukar andra tankar. Alltså man ska inte pröva att förena detta med andra filosofier eller andra rättningar. Det har man lov till, men om man ska fokusera på denna symbolen, så ska man kun fokusera på den och det trinn som Martinus förklarar. Så sen kan man göra vad man har lyst till, men för att man ska få något ord av det, så är det Martinus förklaring som gäller. Nu är det lite skräckt med det, för vi ser det orange fält runt om. Och det betyder ju att det är ett ofärdigt människa som står inför livsmuseets lösning. Visst det ville vara ett färdigt människa, så har man inte behov för någon symbol eller någon förklaring. Så det är klart det är ett ofärdigt människa som ska ha förklaringen på livsmuseets lösning. Men så är det det vid det att Martinus förklarar det ydre fält och det som är i mitten här på två forskelliga måder. Vitt forskelliga måder.
Och man kan synas att det är lite märkligt. Jag har ingen någon förklaring på varför. Men i livets bok så betyder det, om jag husker det rätt, så betyder det att det är densamma. Det är samma förklaringar som gäller för mikrokosmos, mellankosmos, det vill säga den världen som vi lever i, och i makrokosmos. Han skriver ju någonstans att den verkliga kosmiska bevissthet är en tredubbelt inbjudelse. Man ska vara inbjudd icke-kon i denna världen som vi upplever. Man ska också vara inbjudd i mikrokosmos och i makrokosmos. Men så är det det vi, i den eviga världens bilden, så betyder det lite annorlunda. Det betyder att det är ett enpolet väsen. Och det är alltså, det ser man, den orange betyder ju tyngdenergin. Och nej, det här är den primära polen. Det vill säga en mans maskulina och en kvinnas feminina pol. Och så har vi en motsatt pol i mitten. Det är mannens feminina pol och kvinnans maskulina pol. Och så är det dubbelpoler, det tillstånd där bägge poler blir förenat. Det är alltså det som ger lösningen. Den kosmiska bevissthet som själv upplevet, icke kun som teori. Så det är lite märkligt det här, varför han förklarar det på två vitt forskliga områden. Men måske finns det någon sammanhang. Men det är klart att det är ju dubbelpoliteten som ger oss kosmiskt bevissthet. En man eller en kvinna kan slett icke få kosmiskt bevissthet. Det är odelukande för det att vi blir dubbelpolade. Och att det blir livväckt, alltså att det blir jämnbördig mellan det maskulina och feminina på. Så har jag sagt det om dessa ydre fält. Så har vi det 12 forskliga fält här som symbolen består. Och det är liksom en laukej, kan man säga, med alla de här stycken. Och så är det typiskt också för Martinus att han alltid förklarar symbolerna i motsatt rättning till året. Det vill säga counterclockwise, vad säger man på danska? Så. Alltså motsatt årets gång. Motsatt årets gång. Men det är ju också den väg kloden drejer. Det är motsatt årets gång. Ja. Om jag tänkt på det så går Martinus alltid i den rättning. Icke i den rättning, alltså med solen eller med året. Orden i motsatt rättning. Och jag tänkt på det för... Det är en lille parentes. Men jag själv tänker... Alltså man gör sig en bild av årets kretslöp. Icke? Och så tänker jag alltid att sommaren, den är här nere. Och efteråret här. Men det är många som tänker att efteråret är här. Men jag tänker efteråret är här och vintern här och föråret här och sommaren här. Och det intressanta är att man har forskliga bilder är det. Men det är liksom Martinus, han går också den vägen. Icke för det att jag vill sammanligna, men han kör alltid den rättning på symbolerna. Alltså vi har ju de andliga värdena och så har vi den fysiska världen här nere. Nu ska jag komma in på alla de forskliga fälten här. Och så begynner vi här, alltså så går vi i den rättning. Jag vet inte vad man kan se, men det är alltså alla de regnbågens farver. Nu är ju det sådant att farverna betyder ju något speciellt i Martinus symbolförklaringar. Det vill jag inte gå in på, för nu prövar vi ju nollstilla oss, tänkte jag. Det är då ordmärket att man symboliserar allt som existerar.
med alle regnbogens farver, ikke? Det er då en ordmärket symbol för att den första tanke som kommer här, det är att vi står inför något, vi existerar. Tillvärelsen existerar. Det kan alla vara eniga om, eller? Eller kan, finns det argument mot att tillvärelsen existerar? Det kan vara någon som menar att den existerar slett icke. Men så är spörsmålet, vad är det så vi upplever? Så, vi har tillvärelsen med allt vad den innehåller. Och så har vi det nästa, där vi ser att det kommer några, hur ska man beskriva det, insnävringar och ordvidelser. Och det betyder alltså åse och virke. Det finns inte något som helst i vår upplevde världen som inte är åse än något tidigare. Och det finns inte någon som helst åse som inte har ett resultat. Och det resultatet är i sin tur åse till något annat, till något nytt. Så det är en oavbrutet kedja av åse och verkning. Hela vår tillvaro består av åse och verkning. I motsatt tillfälle så kan man säga att allt är tillfälligt. Men vi kan ju säga att allt är lovmässigt. I den fysiska världen så har vi något som man kallar kemi. Heter kemi väl? Jo. Och där så kan vi se hur stofferna reagerar. De har alla sina inbyggdes reaktionsämnen. Så vi vet för exempel att om man puttar socker in i någon vätske så blir det sött. Om man puttar salt in i en vätske så blir det salt och så vidare. Och det avviker aldrig någonsin. Om det är så att man puttar det man tog i socker in i en vätske och det blir salt, så var det inte socker. Om det förändrar sin karaktär så beror det på att det kommer något annat stoff in. Och sådan är det. Alltså det är helt tillförlitligt. Man kan stole på varenaste stoff. Men så menar Martinus att det är lite samma på det andliga plan. Allt på det andliga plan, alla tankar, alla handlemåde, värmåde, allt vad vi tänker, allt vad vi gör, det har en bestämd verkan. Och det kallar han kosmisk kemi. Och så ska vi lära och bo det riktiga stoffet för det att vi ska förstå åse och verkan på det andliga plan. För det, om man vill uppnå något och det är möjligt att skriva allt, vi kan få alla våra önskar uppfyllt. Det är inte något som inte är möjligt att få uppfyllt. Så det är ju dejligt. Livet kan ju inte vara mer kärligt än att man får alla sina önskar uppfyllt. Men vi har så många önskar så man kan inte få det uppfyllt innan ett enes liv. Det ska många liv till. Och det är i stort och i smått. Men så ska vi lära oss den rätta uppskrift. Det nyttar det inte någon till om man vill be en dejlig kaje och så blandar man cement i dig. Så blir det inte någon dejlig kaje. Men är det så något galt med cement? Nej, det kan man ha som byggematerial. Det är då dejligt. Och en kniv kan benyttas till att dräpa människor. Men den kan också benyttas till att skära gulrötter. Så det är inte något förkert med kniven. Den ska kunna brås till det den är tänkt att brås till. Sådan är det hela vägen, att allt tjänar ett formål. Och så ser vi på den tredje bilden här, så är vi en korsfigur, en liggande kors. Det ska symbolisera att allt
tjänar ett formål allt ännu med att bli till välsignelse. Överallt var kretslöpet har kommit till sitt mål så blir det till välsignelse. Är det icke till välsignelse så är det fördi att man har icke nått målet ännu. Det är icke färdigt. Korsets symbol är symbol på det fullkomne i hela världen. Och vi ser här att den lilla bjälke här på tvärs, det är egentligen den viden man har på det materiella området från mikrokosmos till makrokosmos. Nu ser det mig lilla ord, men i verkligheten är det kämpestort från mikrokosmos, de minsta partikler, till makrokosmos. Men det är inte nog för det. När man går tillräckligt långt ner i mikrokosmos så blir allting en tåre. Så kan man inte se vad det är längre. Det hjälper inte hur starka instrument man har. Nu har ju man uppfunnit såna här kämpemässiga, hvor man putter partikler i lysets hastighet för att det ska kollidera, det ska bli sammanstöd. Och så ser man på någon skärm om det uppstår nya partikler. Sånt där. Men man kan inte komma längre. Alltså det finns en gräns för sanserna. Och går man upp i makrokosmos, man kan ju inte se mer än den stjärnehimlen som är tillgänglig för sansning. Själv om man har det starkaste mikroskop eller spejl, teleskop och spejlteleskop. Så det finns en gräns nedåt, en gräns uppåt. Och alligevel så blir vi inte klogare. Vi blir inte klogare. Vi vet stadigt inte varför vi lever, varför det finns en existens och så vidare. Det ska till alltså livsfacit, och det är den stora bjälken här. Det är den som är, alltså, varför lever vi? Vad är meningen? Hvordan är vi förvinner med godomen och den andliga världen och så vidare. Så bägge dessa perspektiv är nödvändiga för att man ska få en fullständig överblick över tillvärlden. Nåväl, så det här betyder ju att man ser i organismen när den fungerar som den ska. Det är inte alltid den gör. Men när den fungerar som den ska, så är ju det en välsignelse. Så ser vi att allting samarbetar i helheten. Och sådan är ju det överallt i naturen. Att man ser att det är en balans. Vår människa är inte ödelägger det. Så allt som är naturligt och riktigt är alltså en uppfyllelse av levande väsens önskar. När du kommer i balans. Ja, men när allt så tjänar ett formål så må ju det vara uttryck för en logisk logik. Det är ju logik. Det betyder att allting tjänar sitt formål. Om vi har logik så betyder det också att det är en tanke. Det är en tanke, baby. Logik kan ju inte uppstå utan en tanke. Man kan ju inte leva en bo genom en explosion i tryckeri. Så det är ju en planläggning och det är en tanke. Och ett exempel på en sådan tanke, det är vårt solsystem. Det är ju inte någon tillfällighet att jordkloden befinner sig nettopp på en plats i solsystemet som gör att vi har ett ordmärket klima, själv om klima är lite rockigt nu, men i vart fall vi kan överleva på den här planeten. Den har en atmosfär, den står i förbindelse med solen och så vidare, och den drar sig runt i sin bane. Allt sammans detta är ju uttryck för logik och tanke. Men om vi har en tanke så må ju det vara någon som tänker. Det kan inte vara en tanke orden att någon tänker.
Och har vi en tanke som är logisk så är det någon som tänker, och då har vi ju denna del av symbolen som symboliserar det levande väsenet. Blir denna stjärnsymbol, eller vad heter den? Den heter den stjärnsymbolen, vad kallar man den? Det är alltså en symbol för det levande väsenet. Och det ska ju också vara att vi har jaget, och vi har en skräve upplevelsesävne, och vi har det skräpt som strålar ut. Så vi har ett levande väsen, vi har en tanke, vi har logik, vi har åsig och verkan. Och så ser man att det kan inte existera ett levande väsen utan att man är i förbindelse med något. Ett levande väsen må uppleva livet. Vad är det så vi upplever? Ja, det är ju något annat än oss själva. Den som upplever kan ju inte vara samma som det vi upplever. Upplevelsen kan inte uppleva. Och om jaget som upplever inte har något att uppleva, så kan det heller inte bli till något. Så vi har alltså någon som upplever och något som upplevs. Och det vi upplever, det är ju existensen, tillvärelsen. Och den upplever man som sina omgivelser. Så det är ju det innanför spåret, hur man säger jag och det. Jaget är ju subjekt och det är objekt. Nu var det någon Meyer intelligensprofessor som säger någon gång på radio i Sverige att ja, det är synd det att man bor jaget i spåret, för det skräver förvirring för något som inte existerar. Men om inte jaget existerar, vem är det så som upplever? Men jaget och upplevelsen kan ju inte vara detsamma. Så vi har jaget, och det symboliseras med denna trekant. Och vi har det som upplevs, och det är hela tillvärelsen. Men så har vi också lösningen på åsig och verken. Den är ju logisk, och den är uttryck för en logisk tanke. Och den tjänar ett formål. Det kan inte göra om det är någon som har denna tanke. Och så ser vi att det är det levande väsen som är åsägen till åsig och verken. Det finns alltså en åsig som icke är en verken av vad som helst. En åsig som är evig, för den har aldrig någonsin begynt och uppstått. Den kan aldrig någonsin försvinna och förgå. Vi har alltså en åsig som älskiller sig för alla andra åsägen och verken. För den står för sig själv. Men det är den åsäktslöse åsäg till åsäk och virken. Så alla åsäg och virkningar är alltså ett resultat att det är någon som broer stofferna till att uppnå det man önskar. Alltså det är vi själv som skäber livet. Det är vi själv som skäber upplevelsen. Det är inte någon annan som skäber vårt liv. Vi skäber själv vårt liv. Det skriver han allereden i begynnelsen av Livets bok 1 i fortellen. Jag tror det är måske fjärde stycke eller så vidare. Att det framgår att meningen med hela det som han skriver, det är ju att vi ska förstå att det är vi själv som skäber vår skäbne och vår tillvärelse. Det kommer inte ord fram. Det betyder att allt det jag upplever, det är något som jag har skapat i förvägen. Och allt det jag skäver och gör nu, det är det som blir min framtid. Och så är det dejligt att man kan få vidare hur man ska uppnå det man helst vill uppnå och önska. Och det är kosmisk kemi. Och det är
det är ett stort, stort avsnitt i Livets bok. En stor textmassa om kosmisk kemi. Och det är ju det det drejer sig om. Vi har alltså kommit till det levande väsen som är åsig till åsig av virken. Och det levande väsen har alltså tre aspekter. Nu är ju det med det att det är svårt att föreställa sig att det har tre aspekter. För i verkligheten är det ett och detsamma. Det är kun i analysen som det kan uppdelas. Det levande väsen är en enhet. Som inte kan, man kan inte spalta det levande väsendet. Men det har tre aspekter. Och det är att det finns ett jag, en upplever och skriver. Och det finns något som man upplever, något som man har skapat. Men det betyder ju att jaget må ju vara förbundet med en ämne till att skriva och uppleva. Det är det som Martinus kallar X1, X2, X3. Och det är ju för att det är något som är obekant för de flesta människor. Därför är X1, det är alltså jaget, den åsiktslösa åsikten, upplevaren och skrivaren. Det är alltså mittpunkten. Det är det som gör oss till evig väsen. Men jaget vill inte ha någon glädje av att vara ett jag. Om det inte fanns någonting att uppleva, så fanns ju inte något liv. Så jaget har en ämne till att skriva och uppleva livet. Och så blir resultatet, det blir alltså livsupplevelsen. Och det skapte. Så hela världen är ett resultat. Hela den världen vi kan sansa och det, också det som vi inte kan sansa. Såväl den fysiska världen som den andliga världen är ett resultat av jagets skäbe och upplevelsesämne. Och det är en treenig princip. Men det är kun i analysen. För i verkligheten så är det detsamma. Det är upplevelsen som gör att jaget existerar. Det är skäbeämnen som gör att jaget existerar. Och jaget existerar för de andra två aspekter existerar. Så det är allesammans eviga principer. Och man kommer inte längre i analyser än att man kan säga att det är något som är. Och så är det någon då som syns att det var då märkligt. Kan man inte komma fram till något bättre än att det är något som är. Men så har man kommit till den högsta analysen att jaget, upplevelsen och upplevelsesämnen och det skapte, det är något som är. Men sedan finns det andra analyser, men det är allesammans på en lägre nivå sammanlignet med denna högsta analys. Vi ska ju in i detaljerna för eller så förstår vi inte hur man ska leva. Och hur man ska uppnå sina önskningar. Så den allra högsta analysen det är att det levande väsendet är något som är och som har tre aspekter. Som alla är ett och detsamma. Men det är inte kun oss. Vi upplever ju, vi har en värld som vi kan uppleva med våra sanser. Och det kallar Martinus mellankosmos. Men där var sanserna slutar, där slutar ju inte världen. Världen existerar ju ovanför våra sanser. Och den existerar på det andliga planet, den existerar på det fysiska planet. Vi har ju mikrokosmos. Ja, så säger någon, ja men vi kan ju uppleva våra organ. Vi kan uppleva våra celler om vi kikar i ett mikroskop och så vidare. Och så kan vi se det. Men det är ju inte riktigt sådant. Det ser ut inne i mikrokosmos för det levande väsen. Vi kan ju inte se deras värld. Mikrokosmos är i verkligheten osynlig för oss.
Vi ser ju kun mikrokosmos genom mellankosmos. Vi ser mikrokosmos med mellankosmiska sanser. Och samma med makrokosmos. Vi ser makrokosmos med våra sanser. Men vi kan inte överskåda kloden, för exempel. Men det är inte nog med det. Jag menar att allt sammans är ju levande väsen innan i levande väsen. Men jordkloden, den är ett levande väsen. Så säger man, ja, vi kan då gott se en del av jordkloden. Och om vi kommer ut i rummet så kan vi se hela jordkloden på en gång. Och så kan man se att den drar sig om sin axel. Lite skevt, men alligevel. Och den drar sig runt om solen i en bäne. Är icke det ett majkedligt liv? Vad är det för liv för ett levande väsen? Ja, jag vill påstå, själv om Martinus icke har gått in på detaljer av den analysen, att vi kan icke se vad jordkloden upplever. Martinus säger ju att det är osynligt för oss. Vi ser jordkloden, solen, galaxerna, stjärnehimlen, genom våra mellankosmiska sanser. Vi ser icke makrokosmos, det är osynligt. Men det består av levande väsen inne i det levande väsen. Och det är samma med våra organ. Det är då kedligt och sitter fast inne i våra leme. Och jag menar, vi kan inte se deras upplevelse. Vi ser inte vad de lever. Vi ser inte vad de upplever. Vi ser inte vad de skriver. Men vi ser det som vi samarbetar med. Vi samarbetar med våra organ. Vi samarbetar med jordkloden. Och det har betydning hur vi förhåller oss till jordkloden. Och hur vi förhåller oss till mikrokosmos. För hvis vi lever forkert, så blir vi syg. Så det finns en sammanhang, men vi ska inte tro att vi kan se mikrokosmos och makrokosmos. Ja, liv innan i liv, det kallar Martinus livsenhetsprincipen. Men så är det det. Vad är så livet? Vad är det vi upplever? Ja, allt sammans beveger sig i kretslöp. Varför? Ja, för vi kan inte bli ved med att uppleva detsamma i all evighet. Det är ju baserat på sult och mättelse. Allt är baserat på sult och mättelse. När man är mättet av något så begär man något nytt. Och det är klart att man kan ha en sult och så gentar man, alltså man uppfyller att man får sin önska uppfyllt. För exempel, man spiser sin livrätt, som Martinus säger. Det är då dejligt, jag älskar att spisa den här livrätt. Men om man spiser den varje dag, så till sist så följer man motstånd. Och så till sist följer man måske äken. Man vill inte ha det mer. Sådan är det icke kun med det man spiser. Sådan är det med allting. Och nu är det det att själv lyset kan mättas. Lyset och kärligheten och alltihopa, det kan mättas. Men det tar längre tid. Och när man har levt i det högre andliga världarna, allt är kärlighet. Man är förbunden med god. Man upplever allting som god själv. Och man kan inte komma högre. Så till sist så blir det kedligt. Och så ville det eviga liv stanse om det inte fanns något nytt. Och så är det att man begynner att längas efter motsättningen till lyset och kärlighet. Och så kan man komma in i ett nytt kretslöp. Och så är det så dejligt att det nya kretsloppet är slett icke någon gentejelse av det gamla.
Det är något helt nytt som man aldrig någonsin har upplevt förut. Så det är en variation. Man kan säga att det är livets äventyr som gentäs i variationer. Varje gång. Det är som tusen och en natt. Du känner. När ett äventyr är slut så kommer det ett nytt äventyr. Och det var ju viktigt för den här Sherazade heter väl hon. Att hela tiden kommer med nya äventyr, för eller så ville hon bli dräpt. Ja, det är en fruktlig historia. Men sådan är livet, att det kommer hela tiden nya äventyr. För eller så ville det eviga livet stansa. Om man har upplevt allt som går att uppleva, vad ska man så uppleva? Ja, det blir ingen upplevelse i det hela tiden, för det blir vaskigt ord. Det blir inte någon kontrast. För hela livet består av kontraster. Och det kontrasten till lyset, det är i den fysiska världen. Så genom särlighetsriet, där var man upplever allt en gång till, som vi upplever nu och som vi upplever, så blir allting som gyllene kopier. Vi tror ju att vi upplever det riktiga nu, men i verkligheten så är det kun i särlighetsriet som vi upplever allt, alla begivenheter, allt vad vi har upplevt den andra gång, som är den riktiga upplevelsen. För det, där finns inte någon mörker. Där finns kun lys, där finns kun kärlighet. Så allt det mörker och det dåliga, det är ordvaskigt, det har försvunnit. För det man kan se det i ett förklarat lys. Så man ser att det var inte så dåligt, det var en välsignelse, det var en uppfyllelse, det är godomens närvarelse. För exempel, om jag står här så kan det vara att jag har lite mävepine eller något. Det finns inte i sällighetsriden. Jag har hört det själv, Martinus säger det, att allt som vi upplever här vill vi uppleva igen. Men på den riktiga mål i sällighetsriden. Och det skapar en längsel efter att komma in i en fysisk värld och uppleva en ny variation av mörkret. Och så är det att man stimuleras till att arbeta sig in långsamt i den fysiska världen och bygga upp redskap och organismer som kan uppleva den fysiska planen. Men nästa gång vi kommer tillbaka så blir ju det som kloreväsen, och hvordan det utfaller sig, det kan ju inte vidare förvägen. Om man tror att vi har någon förstand på vad jordkloden upplever, så är det inte något nytt. Nej, det är något helt nytt, det är ett helt nytt äventyr som vi ska gå igenom. Men det är samma principer. Och så ska vi alltså kämpa för att upprätthålla livet. Vi ska kriga, vi ska strida, vi ska dräpa innan. Allt sammans för att man ska bli den mäktigaste av alla. Och så är det att man till sist blir mättet av detta och bygger och längs efter lyset igen. Och denna längsel begynner så att man blir otriven och det dyrska paradiset. Men det är mycket smärtsamt, som så det står i Bibeln, att när det begynte att spisa kunskapens trä, så var det mycket smärtfullt. De blev utdrivna av paradiset. Och Eva fick sin häl stungen. Och Adam måtte arbeta i sin ansiktssved. Det är alltså en symbol för hela den tillvärelse som vi har nu. Och vi har begynt att längas efter lyset. Men för att komma till lyset så må vi alltså spisa färdig med kunskapens frukt. Och lära oss forskare mellan gott och ont. Så vi ser att allt är organiserat i kretslopp i naturen. Det är nettopp för att det ska vara kontrast, variation, sult och mättelse. Och det är inte kun det stora kretslopp som jag har beskrivit här. Det är årstiderna. Det är inte vinter hela året. Ja, måske om man kommer tillräckligt långt upp i norr eller syd på Antarktis. Men, och det är inte sommar hela året. Det är årstider. Vi är inte barn hela livet. Ja, det är vi på en måde, men... och vi är inte teenager hela livet. Vi är inte kun
i mitten av vårt liv. Vi blir gamla. Och det är också en cyklus, ett kretslöp. Vi ser vannet har sitt kretslöp. Vi har killevann. Och så har vi moderpölen, alltså med vann. Och så ser vi att det stiger upp till himlen och fördampas och kommer ner som regn. Och så blir det nytt killevann och så vidare. Allt går i kretslöp. Hela tillvärlden går i kretslöp. Och så gäller ju det också. Allt det vi gör och tänker går också i kretslöp. Det kommer tillbaka som vår livsupplevelse. Och nu är ju det sådant att vi själv sitter vid rodret. Det är vi själv som styr hela livet. Tänk att vi sitter i en båt och det är på någon vann. Och så ska ju vi navigera. Vi sitter vid rodret. Men vi vet ingen gång att vi sitter vid rodret. Vi tror att båden styr sig själv. Men det är ju vi som styr. Och det vet vi inte. Men så är ju det att hvis man inte har ett sökort. Och hvis man inte har lärt sig att navigera. Så kan det gå galt. Så går vi på klippegården. Och så synker båden. Så det är ju självföljligt att vi må ju lära var de farliga klippor finns och hur man ska navigera. Och först och främst må ju vi bli bevisst att vi sitter vid rodret, att det är vi själv som styr. Och vi vet att vi själv styr, så är det lika mycket att lära sig navigera. Så blir det som det blir. Men nästa trin är ju att vi förstår. Vi lär oss att läsa sökortet och så vidare. Och det är ju det som är hela meningen med Martinus världsbild. Att vi får alltså uppskriften. Vi får alla analyserna som visar oss vilka vägar som leder till det som vi önskar och vill uppnå. Och vilka vägar som leder någon annanstans. Och för det att vi önskar att komma till lyset. Så visar Martins vilka vägar som leder till lyset, vilka vägar som leder till mörker. För allt det vi gör och tänker, det kommer igen som vår livsupplevelse. Vi skäber vår skäpne i var enaste detalj. Och det är så logiskt och så 100% fullkommen. Så det kan inte falla ett hårstrå eller stövfnå till marken tillfälligt. Så ville hela universet vara ävleve, säger Martin. Så my fail kan det inte vara. Så var enaste detalj är logisk och fullständig. Så är det kunnat läsa uppskriften. Så är det någon som säger, ja, men det är ju det att Martinus berättar ju oss inte några egentliga leveregler. Nej, men det är ju det som gör att det är suveränt. Överlägen allt annat. Muslimerna behöver leveregler och därför synes det att islam är fullkommen. För den visar vad man ska göra in i minsta detalj. Var enaste timme på det. Och det vill jag gärna ha. Men när vi utvecklas ur flockbevisstheten. Utvecklas vår individualitet och blir självständiga. Så är det vi själv som ska lära och tänka det riktigt. På den riktiga månen. Och därför beskriver Martinus Kuhn. Om man tänker och handlar på den månen så sker det. Och om man tänker och handlar på en annan måne så sker det. Så må jag själv överta styrningen. Och här är sökortet. Och här lär vi oss att navigera. Man kan ju tänka att. Ja, men varför ska vi lära allt detta? Ja, det är nödvändigt för alla människor i hela världen. Innan det fanns en komplett kosmisk världsbild så kunde människor inte fortsätta sin utveckling till kosmisk bevissthet här på jorden. Och så säger han, nu finns den kosmiska världsbilden och så är det möjligt för alla människor som lever på jorden
och utvecklas hela vägen fram till kosmisk bevissthet till fullkomlighet. Men det är ingen om varje orden om. Alla människor i hela världen vill komma och lära det på skolebänken. Det är ingen undtagelse. Det finns inget annat som kan ersätta detta. Det blir alltså grunden till den nya världskulturen i hela världen. Så det är någon som tänker, ja men det finns en massa annat, New Age och allt möjligt. Det då är gott, jag behöver inte sätta mig in i den kosmiska världsbilden här. Jag kan gott själv. Men så kommer man i alla de fallgrober, där vad man inte förstår. Så kommer man på klipperskäret och båten går till grund. Det är alltså nödvändigt förr eller senare. Då är det ju inte sådant att man har kommit i kontakt med Martinus betyder att man är mer ordviklig än alla andra. Det kan ske att man kommer i kontakt med Martinus senare i ordviklingsförlöven, i ett senare liv eller i ett tidigare liv. Och det är lite maje, men någon gång så ska man alltså sätta sig in i det. Det här är alltså universell, livets egen religion, nämligen att det är ens för alla människor på hela jorden, oavsett vilken kultur de har. Och det är ju samma med den allmänliga vetenskapen. Det är inte så att det är en speciell biologi som de läser i Afrika. Och det är ju inte en speciell matematik som de lär i Japan. Eller att man lär någon fysik i USA som inte finns någon annanstans. Det är detsamma hela vägen. Det är inte någon kosmisk världsbild som är bunden till judendomen, till hinduismen, till kristendomen. Ja, den har ju ett sammanhang med kristendomen och Bibeln. Men det är för alla människor, oavsett bakgrund. Och så får vi denna kolossala hjälp i utvecklingen som gör att vi kan uppnå det som vi länge sett i lyset och komma till den allra högsta viden och utvecklas till att bli fullkomna människor. Och allt sammantaget visar ju att tillbedjan är kärlighet och kun kärlighet. Där finns det inget annat. Och det är gudomligt. Vi står ständigt i förbindelse med godomen, själv om vi inte är bevisst. Det finns kun mig själv och god, det kan alla säga. Och vi upplever god på det fysiska planet genom våra medväsen och genom naturen. Man kan inte uppleva något annat än god, för allt är god. Det är det hela. Så då ser man att allt är så gott som det står i Bibeln. Det var ju nämligen i skäbeberättningen så skäber det ju god världen på 7 dagar eller 6 dagar och så vilade han på det den 7:e dagen och så kunde han konkludera att allt är så gott. Det är ju symboliskt. Det är inte någon räckefölje på skäbelsen på den morgonen. För det allt finns ju i all evighet. Det är inte något som kan få gå. Det är inte något som kan uppstå. Kun variationer, sult och mättes, variationer av livsupplevelse. Så kan man glädja sig om hela tillvärlden, hela livet, hela det eviga livet som aldrig någonsin, vi kan aldrig någonsin upphöra och existera och vi har aldrig någonsin begynt att existera. Så visar ju det att allt är kärlighet och att det är kärlighet. Att vi kan få uppnå allt vad vi önskar, oavsett om det är mörker och djävlebevissthet eller om det är lys och kärlighet och behållst. Och alla vill orden undtagelse komma till att uppleva den allra största lycka och glädje och kärlighet som det är möjligt för ett levande väsen någonsin att uppnå. Så har vi kommit igenom livsmässig lösning, så sa han. Fint.